Kulturarvstrappan! Hej allihop! Jag heter Ulrik Lundeberg och jag välkomnar er allihop till Karlholms bruk, ett av många vallonbruk här i norra Uppland. Här har det skrivits industrihistoria. Här där vi är nu, det är i den gamla smedjan, Lancashiresmedjan. Lancashiresmedja säger man därför att det var fortsättningen av vallonsmidet. Det som är typiskt för en Lancashiresmedja, det är Lancashirehärdarna. Och det här är en Lancashirehärd. Och det är alltså utvecklingen av vallonsmidet. Det som händer med Lancashiresmidet, det är att man kapslar in järnet så att man får upp temperaturen mer än vad man fick på vallonsmidets tid. Och anledningen till att man vill få upp temperaturen i härden, det är ju för att man vill bli av med mer orenheter i järnet så att det blir lättare att smida. Och det här är den första hammaren där järnmalmen kommer att passera. Den här kallar vi för mumlingshammaren. Och den drivs med stora vattenhjul. Så vattnet ramlar ner från bruksstammen där. Sätter fart på vattenhjulen som driver den här axeln. Som sen driver hammaren. Och efter passage kring ett flertal hammare så hamnar sen grundmaterialet i det här. Och det är alltså valsverket. Och här ser vi också resultatet av det som produceras här i den gamla Lancashiresmedjan i Karlholmsbruk. Och det är stångjärnet. Och det ser ut så här. Det stångjärnet, det exporterar vi till England. I Sheffield i England smider man företrädesvis vapen av stålet från Karlholm. De vapnen skickar man ner på kontinenten och där slår de ihjäl varandra med hjälp av de här vapnen. Och så snurrar det en gång till och en gång till och en gång till. Det är alltså så vi bygger ekonomin här. Men varför startar Karlholms bruk en gång överhuvudtaget, kanske ni undrar? Jo, det beror på flera orsaker. Framförallt precis där Karlholm ligger beläget så finns det många naturliga förutsättningar för att bedriva en smedja. Vi har stora tillgångar på skog här. Vi har vattenkraften via Tämnarån. Och vi har också tillgången till järnmalmen från Dannemora gruva. Så alla naturliga förutsättningar fanns ju här. Det som man hade problem med från början, alltså på 1700-talet. Det var att man inte hade tillräckligt utbildad arbetskraft. Och det är därför vi får valloninvandringen. Framförallt på 1600- och 1700-talet. Under den perioden kommer ungefär 1000 personer och arbetskraftsinvandrar ifrån Vallonien, som man sa på den tiden. Vallonien då, det är idag delar av Belgien, Frankrike och Luxemburg. Så ungefär 1000 valloner kommer under den här tidsperioden och idag är vi ungefär 250 000 vallonättlingar som är spridda runt om i landet. Och jag är en av dem och jag bor ju här i Karlholms bruk. Ja, nu har ni ju varit runt och tittat på där Lancashirehärdarna var. Men vad jag vill säga här är att här har vi en
vällugn som han färskade upp järnet igen. Och det gjorde, och sen slog man ut det här. Och det här gjorde man för att man skulle få bort mera kol. Det var mera smidbart, järnet. Och nu ska vi ta och försöka starta den här ångmaskin igång. Och den kör vi med tryckluft. Gamla järnboden, och det betyder att när stångjärnet är färdigtillverkat nere i smedjan, då hamnar det här i järnboden. Ni ser de här hålen, där skjuter man in de långa stångjärnen, och här ligger det och väntar på en båt som kommer och ska transportera det färdiga stångjärnet till Stockholm. Och där ska det kontrolleras en gång till på Järntorget i Gamla stan. Där har ni förklaringen till Järntorget. Och när det är klart med den inspektionen, då exporteras det ut i världen. ...1965, då fick det plats 13 elever här inne, och det var max 13 stycken, för man hade ingenstans att sitta. Och man fick titta på griffeltavlor, och man fick titta på räknestavar och kulramar. Skolan, förstår ni, den är så 1730-talet när Karlsbruk grundades av Charles de Geer. Klockringningen markerade tider för arbetets början och arbetets slut. För smederna, som inte hade vad man kallar regelbundna skift, var det mest veckoslutet som markeras av samgående från arbetet. Många av vallonbruken så finns det en klockstapel också. En klockstapel som alltså ringer till arbete och vila och kyrgång och allt vad det är för någonting. Och det är en jättefin skapelse. Samma sak med möjligheten till att mala sina jordbruksprodukter, kvarnen, som vi ofta också hittar på många av vallonbruken. Så, mina vänner. Det var berättelsen om Karlholms bruk. Jag brukar också säga till de grupper som jag brukar guida här i Karlholm att om man vill ta reda på vem man har blivit, så ska man ta reda på varifrån man kommer. Jag kommer från Liège i gamla Vallonien. Det ligger i Belgien idag. Där kommer mina anfäder från, de som kom hit som vallonska invandrare och jobba järnhanteringen här i norra Uppland. Och nu ska ni få en liten uppgift att fundera på. 1719 anfaller den ryska flottan den svenska ostkusten. De kliver i land här i norra Uppland och de bränner och förstör 7 vallonbruk. Och uppgiften det blir att ta reda på varför anfaller den ryska flottan norra Upplandskusten. Till vilken nytta och vad har det med vallonbruken att göra? Tack för mig. Hej då.